Hejsan, då var jag här och tjötade lite igen. Idag tänkte jag att vi skulle gå vidare där vi slutade sist. Vi skapade oss en liten subdomän. Ett smart sätt att kunna få lite mer nytta av sina domäner. Man bygger alltså underdomäner till den befintliga och kan på ett enkelt sätt få ihop en hel liten bloggportal för sig själv. Sist så slutade vi ju med att subdomänen var skapad. Vi skulle vänta på att den blev uppekad. Och nu finns den ju här, testing.fredrih.nu. Men den är ganska tom. Så nu tänkte jag att vi skulle gå vidare och skapa en WordPress-blogg på den här sidan. Och eftersom jag arbetar med City Network så blir det ju in i deras kontrollpanel jag går igenom det här. Jag vill tala om att jag har inga kopplingar med City Network, men att jag själv använder deras tjänster och är väldigt nöjd med dem. Så det vi ska göra nu är skapa oss en WordPress-blogg här. Och då börjar vi att gå in och hantera våra domännamn och webbplatser. Och det vi vill göra här är hantera webbplatser. Men egentligen kan vi gå direkt till installera applikationer. Då kommer vi hit. Det jag ser här är vilka applikationer jag har installerat med hjälp av kontrollpanelen här. Men är man inte så där väldigt hemma i det så är det mycket, mycket bekvämt sätt. Så vi börjar med att säga att vi vill installera en ny applikation. Då kommer vi hit. Här finns lite olika att välja på. Commerce, Joomla, WordPress, MediaWiki. Vi ska ju dock göra WordPress. Så vi börjar här med att tala om vad är det egentligen vi vill installera den här. Och då ska vi här hitta testing. Testing nu. Här vill vi lägga till en WordPress-blogg. Vi klickar på installera. Det jobbar på lite där. Applikationen installeras. Det här är ju ett väldigt bekvämt sätt att göra det här. I annars fall får man ju förbereda sina WordPress-filer med hjälp av ett FTP-program, tanka upp det hela. Så, och då ser vi att den här applikationen är installerad. Och nu kan ni också se vad den fick för adminlösenord och lite saker här om ni vill nog busa med den. Men det är ingen mening, jag kommer att byta dem en liten stund. Men det här är ju viktiga uppgifter, så jag föreslår att vi kopierar hela det här lilla fönstret så det inte försvinner. Eftersom jag är en Google-nörd och Apps-nörd så slänger vi in dem i ett litet Google-dokument. Finessen här är ju att då kommer vi ha dem åtkomliga precis överallt. Titta, där har vi dem. Jag är ju lite fånig så det får vara lite snyggt på en gång. Jag markerar, lägger dit ett vänster tabstopp och så smyger vi till att lite. Så, lösenord, så, WordPress add. Vi döper med dokumentet också till WordPress. testing.fredrih.nu. Låt det heta namnlöst dokument. Det är inte så fiffigt för det blir ju lite svårt att veta vad som har varit. Så, då har jag mina uppgifter här. Vi kliver tillbaka här. Och här har vi ju det hela. Här har vi ju faktiskt örlen till det. Vi roar oss med att klicka på den. Se vad som händer. Om någonting händer. Det var lite aggressiv. Så. Jag var lite dum här. Jag försökte alltså gå till bloggen innan jag klivit in första gången på. Då lyckas jag inte så bra.
Vi säger jag är på VP-loginen och då behöver jag mina uppgifter. Klart och smart som är så kör vi kopiera. Så, vi hade ett lösenord också. Och vi går tillbaka dit. Så, klistrar in vårt lösenord och loggar in. Kommer det fungera? Spänningen är olidlig. Jo, titta! Här har jag nu inloggar och klar. Den är upplagd. Vi kan titta lite på inställningar. Nu blir det dessvärre en engelsk WordPress här. Jag kanske kommer att ta och visa i en lite senare guide hur man byter ut den till svensk. Men utseende. Standardtemat är valt. Så egentligen, här har jag nu en färdig blogg. Vi provar om den vill vara med. Titta. Fix och färdig. Här behövs vi kanske lite små anpassningar nu för att få till det som man vill ha det, men det gör vi in i kontrollpanelen. Vi kan ju prova att gå på settings. Vi ändrar titeln. En liten testsida kan man kalla den. Bara lite lek lägger vi där. Här har vi adresserna, de ska vi inte ändra på. Lite inställningar för datumformat och saker och ting. Här har vi e-postadressen som är adminadressen. Ja, här finns ju en mängd inställningar. Nu var ju inte syftet med den här guiden att vi skulle gå igenom hur vi ställer in WordPress. Utan jag skulle mest visa hur snabbt man kommer igång med det hela. Så vi kan väl roa oss med att skriva en liten bloggpost på den här lilla bloggen. Och vi ser, är det Johan? Så. Då skriver vi. Då var den igång. Snabbt och enkelt. Så, vi publicerar den direkt. Då ska vi se om det kommer ut. Vi kör en update. Och titta, här säger det. Var igång. Så min lilla post kom in på en gång. Ja, det var lite snabbt genomgånget hur man väldigt enkelt kan få igång sin subdomän. Eller om man det är den första man lägger upp så kan det ju mycket väl vara huvuddomän. Men det är alltså inte speciellt mycket svårare att jobba med en egen hostad, som jag brukar kalla det, blogg. Jämfört med att ligga på WordPress, blogger eller någonting annat. Och det ger ju så mycket mer möjligheter. Skulle ni vara intresserade av att få lite mer genomgånget hur man gör lite små snabba inställningar för att få den lite personlig och lite snajs på det, byta språk och så här, lägg gärna en kommentar på den här lilla posten när den har kommit ut här. Ja, det var det hela för den här guiden. Tack och hej!